Där, då var vi framme vid Strandhjölen. Nu ska vi sätta igång här. Skitcoolt, de är fisken går och käkar i kanterna så man ser dem. Jag har sightfiskat precis på en, vad var det, 2 kast och så var han upp och nött i den. Men jag missade fisken och jag har inte varit här mer än ett par minuter. Men det är här vi ska vara idag, i den här lilla sjölen. Strandhjölen i Höckensås. Som jag sa innan så ska vi övernatta här en natt och så ska vi åka vidare sen till Gustavsfors och prova det. Vi får se hur det är där. Men det vakar. Kom och kolla här. Och jag hade precis en fisk som var uppe på en nattslända. Precis här vid kanten. Jag gick alltså på 20 cm djupt vatten och käkade. Där var han, såg du på andra sidan här. Om ni kan se det. Så var den uppe, så jag ska stå här och vänta lite och se om jag kan se om den kommer tillbaka. Och det var en riktigt stor fisk, säkert 4-5 kilo. Det är det som är så kul med strandhjölen, är att det är riktigt vacker fisk. Och riktigt rejäla bitar. Så vi kör på, så får ni följa med oss idag när vi fiskar här i strandhjölen. Och drilla fisk. Tjena Socky. Vilket backing har du på rullen, Emil? Börjar inte ta slut backingen eller? Och det är ju 100 meter på den här lott, eller 80 meter. Vet du vad? Nej, men vad skojar du? Vadå veva? Jag pressa. Första rusningen. Jag får gå efter den. Får du med hoven, Emil? Ja, jag har hov. Tack. Han är ju ute i halva sjön. Alltså, backing mot fingret är inget roligt. Du ser ju, dina börjar ju komma nu. Yes!
Är du med dig? Hallå? Vill du ha god head av? Ja, nu börjar vi bli trötta. Nu börjar vi bli trötta båda två. Vi... Vad fan, vad tjatar de? Jag sa att ni går in på hokensås.se och så tar ni er hit. Pratar ni med Marcus i koppen bara. Han är riktigt, riktigt duktig. Oj, oj, oj. Kolla här, vet du. Han är riktigt, riktigt duktig och kan ge er alla tips ni behöver för att fiska det här området. Och ta er till de här sjöarna, för kvaliteten här i Hökensås är helt otrolig. Jag har alltså inte fått en enda fisk idag med fenskador. Och jag har faktiskt aldrig varit här i Strandgölen den här tiden på året. Och jag kan säga det att hit ska jag igen den här tiden på året. Jag har ju alltid varit nere i Bosnien under den här tiden och guidat. Men nu kör vi, så tar vi ett par till förhoppningsvis. Och sticka ifrån stugan och till sås. Nu åker vi till Gustavsfors. Jamen. Nu kör vi. Ska vi se hur det är? Det ska bli spännande. Mycket. Ja, absolut. Så får vi se hur röringfisket är där. De säger att det ska vara bra. Sådan ska få en förutsättning. Har han sagt? Kanske. En mörk. Nej då. Nej, men nu kör vi. Killar och tjejer. Häng med. Kolla vad man träffar här nu då. Hallå. Här har ni Marcus på Kansås. Det är han som har shoppen. Och. Så här ser det ut i deras trevliga butik på Hökensås. Det man behöver för att spendera ett par dagar här. De har... Det här är Sorans hylla. Säg inte någonting till honom. Så jag lägger en länk här nere i beskrivningen så att ni kan hitta hit. Har det gått? Och han är faktiskt trevlig emellanåt. Ibland. Ibland, ja. Destinationen ligger till höger. Framme i Gustavsfors. För första gången jag läst om det här i väldigt många år. Men vilket ställe. Kolla in den här naturen. Gustavsfors ska ha väldigt fin öring. Fick tipset faktiskt av Ken att åka hit och prova. På flugit.se. Så nu ska vi se om de här invånarna i den här lilla ån vill vara med och leka. Men vilket ställe. Riktigt en gigantisk skogså. Ja, nu blir jag ju så fiskesugen så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Vi ska prova här så ska vi se vad som händer. Jag tänkte att jag skulle bara nympa lite grann för jag har inte sett någon fisk som har varit uppe och vakat. Och jag tror att det kan vara melodin för dagen till att börja, för det blåser ganska mycket som ni hör. Det här är ju extremt vackert. Så... Kul, nu kör vi.
det dags för lite mat. Vi har varit i lite fisk. Jag har tappat faktiskt två. En av dem så kändes ganska bra. Men vi har tyvärr högt vattenstånd. Så det blev inget torrflugefiske. Det var det vi kom ut för. Vi hade riggat de lätta grejerna. Men vi har bytt nu till lite tuffare prylar. Och ska köra lite streamer och nymf. Sådär, du också i en fisk va? Ja, ja, men vi har ju bara varit, vad vi fiskat effektivt knappt en timme. Det finns flera. Ja, så vi kör lite mat och vi har sett lite vakande fiskar. Vi hade någon fisk som vakade här uppe och jag såg ett riktigt as till fisk längre upp. Som bara var uppe och head and taila. Men det är en otroligt vacker plats. Hit ska jag flera gånger. Vi kläcker lite gula forsländer, lite nattsländer och en och annan danika har vi sett. Men det är, enligt de lokala här så är det lite för högt vatten. Där kommer en nattslända. Men det är bara på det, eller vad säger du? Käka ja. Och så kör vi 2 timmar till och så drar vi hemåt sen. Där. Nu var det slut för idag. Åh, är man lite sliten efter de här 2 dagarna. Vi har fiskat på rejält. Idag blev det lite mindre, men igår blev det väldigt sent. Men vilket ställe. Hit ska jag definitivt ganska snart igen. Tyvärr hade vi lite högt vattenstånd där. Men sen så fick jag ju en riktigt fin bomma en som säkert var. Eller tappade ju den. På lätt över 3 pannor. Jag måste tacka Ken Persson på Sameo, fluge.se för hjälpen med guidningen via Messenger. Du är en klippa. Och här har vi en till trött krigare. Ja, en lång dag. Det har varit en lång dag. Ja. Nu är det. Lång dag igår, lång dag idag. Hemma och sova. Stor kaffe, 3 timmar körning, sen var hemma. Fan vad skönt. Ja, vi är grymma, är vi? Ja, ha det gott killar och tjejer och tack för alltihop. Och så jag tackade Ken där på Sameo. Ja, trevligt. Tack Ken. Du är också en klippa. Och lite trött tack. Ibland också. Ja, det är han. Speciellt när han rakar sig. Han är så. Ja. Ja. Ha det gott. Ha det gott. Hej. Hej Janne. Hej. Är du laddad? Ja, fan. Nu sitter de. Nu är de på G. Du tror det alltså? Nu kommer de. Det är väldigt mycket folk här då. Ja. Då är vi tillbaka vid Strandgölen. Kunde inte hålla oss från förra veckans fiske som vi såg här i början. Så var vi tvungna att åka hit igen. Vi är på varit på Hökensås camping för vi har husbilen med oss. Man får ju inte stå vid sjöarna så vi fick stå där i natt. Så det har varit vaka lite och vi har fått turen att vi är faktiskt helt själva vid sjön idag. Helt otroligt, det är första gången jag är med om det. Så här ska vi spendera dagen idag. Jag och min kära vän Jan Nordenstam. Ja, det är underbart. Vi kommer bli så kära innan dagen är över. Tror du det? Ja. Ja, det är bra. Ja, men då kör vi. We'll be right back.
Jag är för liten eller? Ja, då slänger jag med ett öron. Känsligt nu. Och vi är grabbarna från Åsen här och hjälper till också. Vilken service! Ja, vilken vacker röring då. Ja. Ja, de är så fruktansvärt. Det är så här, personalen på det här stället, va? De kommer inte att hova fisken åt oss. Vi hovar i dem och hovar ur dem ur sjön. Ja. Det är så vi jobbar här. Vilken service. Ja. Stor nattsländra. Fått en jättefin öring. Vi ska se vad som ligger där i ovan. Över 3 kilo. Typ 3,5. Den stannar, vågen stannar på runt. Nu ska det få vara med här. Kolla på den här besten. Det här är en stor fisk. Upp på en stor nattslända. Vi låter dig få simma tillbaka. Så. Tack så mycket. Så gör man. Nu är jag helt slut i min arm. Fasiken vad lilla fisk. Vilket fiske. Fiskar som är gigantiska nattsländor. Gröna grandis är det som kläcker. Det är en enorm nattsländerart. Som de tar som tokar. Vi ska se om jag kan hitta flugan här. Den är väl helt söndertuggad nu. Ska vi se. Ja, den är helt förstörd. En stor guddhead. Som jag får frisera till lite grann. Men vi fortsätter. Kvällen har precis börjat. Det ser ut så här. Vi vakar i omgångar. Riktigt, riktigt rejält. Vi ser om någon fisk vill gå upp och leka. Nej, nu ska jag gå tillbaka och ta mig en kopp kaffe faktiskt. Där hade vi en. Precis inne vid land. Så, nu har vi hållit på att fiska här några dagar. En dag förra veckan och... denna veckan. Jag tänkte jag skulle prata lite om grejerna som jag har använt under de här dagarna. Det har jag inte hunnit med riktigt för det har varit så vansinnigt bra fiske. Jag har fiskat med en klass 5, en Helios 3, klass 5 ett tag. Men det har haft ganska mycket vind så jag gjorde så att jag gick över till en 6. God vän till mig håller på att ta fram spön, Alex på Gator. Så jag har en liten prototyp här. Klingan är färdig men inte... själva designen. Så jag valde att ta en 6 istället och ihop med det så har jag haft en storspolad rulle. Den här rullen är en favorit. Det är min chefs rulle men den har jag lånat på obestämd tid av honom. Jag tycker det är roligt att säga det varenda gång. Han blir lika irriterad varenda gång. Jag har haft en storspolad rulle som får plats med bra med backing.
Och de här fiskarna här i strandjollen är väldigt starka, så att man behöver ha bra backingkapacitet. På den så har den nya Coastal flyt. Riktigt bra lina när det blåser. 9,8 meter klump har jag för mig att vara på den här. Och den trycker iväg stora flugor väldigt enkelt och kastar fruktansvärt långt. Och så gillar jag det att den har en väldigt diskret färg. Sen plaskar den inte så mycket heller när den landar. Så det här är en trevlig lina. Ska vi se mer vad vi har för kul? Jo, något som är väldigt viktigt, som jag tycker är viktigt. Jag har testat ett par nya briller från Leech. Som de flesta vet så är jag ju god vän med Alex. Så att, jag har ju fått möjligheten att prova väldigt mycket briller och säga vad tycker och tänker. Det här är nog de bästa jag har provat hittills. Kopparglas. Se om ni kan se igenom. Ruggigt bra polarisering. Men det jag gillar med de här brillorna är att de har en skärm på sidan. Som fälls ut när du öppnar. Så de täcker jättebra på kanterna. Och att de har så pass tunna bågar så de får plats under kepsen. Trycker inte mot öronen och sådär. Så att de sitter som ni ser med det här jättebra. Och en stor fördel till. Många briller som sitter väldigt tajt. De kan bara imma när det är så här varmt, när man svettas. Men det gör inte de här, för de har en liten kant här uppe som är öppen. Och det är under kepsen så att det ventilerar och även lite under. Men det kommer inte in något ljus. Jag tycker kopparglas är absolut bäst. Det passar under hela dagen. Har även ett par gult som jag har på kvällen. Men just de här brillorna, Fishprone, de från Leech, de kan jag starkt rekommendera. Det här är mina nya favoriter. Sen undrar säkert väldigt många vad det här är som jag har på mig. Vissa vet inte vad det här är, men har inte sett innan kanske. Men det är en lanyard. Den här är från Guideline. Väldigt praktisk. Jag är vakad och håller på så att jag håller på att gräva i chestbacken och leta upp saker. Utan här har jag allting hängande. Klippare. Amadou. Det är en naturlig svamp som du trycker torrflugorna emellan så torkar de. Lite tapsmaterial, floatent, piangen som jag har satt i en retractor så man inte ska tappa den när man har på att fippla med fisk. Busenkelt och jätteenkelt att ha på sig. Normalt sett när jag fiskar sådana här sjön, när jag vet vad det är som kläcker, så brukar jag bara använda mig av en sån här liten rackansask. Men du vet ju det, ibland kan fisket ändra sig, så att chestpack har jag på mig, den har ni ju sett under klippen. Jag har en ask med lite allt möjligt i. Sen har jag även fått prova de nya vadarna från Swift Current från Patagonia. Och kan bara säga tummen upp Patagonia. Där har ni gjort ett riktigt bra jobb. Vi ska se om ni kan se det här. Om jag reser på mig lite grann. Fördelen med de här vadarna är att de är convertible. Så du kan fälla upp dem, nypa till, få ett par höga vadare. Trycka ner dem. Trycka till. Stänga när jag kan fiska. Fickor, bra bälte och framförallt en sak till som jag bara älskar på de här vadarna. Eftersom jag fotar väldigt mycket så har de inbyggda knäskydd, kuddar som sitter på insidan på knäna. Så nu sitter väldigt mycket på knä så får du inte ont i knäna. God passform och att de har satt ett kryss. Hur de har satt själva hängslena. Så de glider inte ner utan de sitter helt perfekt. Ska ni köpa ett par vadar? De här ligger på 7399 har jag för mig. Men det här på vadar ni kommer kunna ha länge om ni sköter om dem. Och just den här modellen, att de är convertible, det är det absolut. Sims hade ett par innan. Och det kan jag säga, Sims, ta tillbaka Headwater convertible. Också riktigt bra vadare. Jag hade mina sådana vadare nästan i 7 säsonger. Och de var också på samma princip att du kan dra upp och du kan dra ner. Slipper man 2 par vadare. Vill du gå med midjevadare, går du med midjevadare. Och vill du ha höga vad över någonstans så är det bara rött dem. Och det var väl nästan alltihop. Sen flugor. Det skulle vi kunna snacka om lite grann. Ska se om jag kan hitta min lilla ask här. Jag kan väl lipa några här ur. Det vi har fiskat bra på den här gången. Nu är de lite söndertrasade, de här små krigarna. Men Prenea Grandis är en jättestor nattslända. Som är den här storleken. Vi sitter väldigt tafsbitar också. Och den är till och med lite större emellanåt. Om ni kan se den.
Jag fick slänga ihop ett par enkla. De här tycker jag är bra för de flyter högt och du kan släpa dem lite utan. Har du flokar bontav så kan du trycka ner dem lite under utan. Sen har vi kört med en fluga som heter Börat, en sjösandslända imitation. Men som även funkar bra som en nattslända. De tar den som det också. Så det här är en lite universal fluga, lite allt i allo. Och även lite mindre nattsländer. I typ Goddard Caddis varianter. Jag har inte fiskat så mycket Goddard Caddis innan, men fiskar ruskigt bra just nu under de här tiderna. Ups. Där åkte det ut en squirmy, men det skulle jag ju aldrig använda. Eller hur, Kemo? Det var ju en annan liten grej jag glömde nu precis när jag skulle visa er produkterna. Bland det viktigaste man kan ha med sig är en hov. Och ska ni köpa en hov så kan jag starkt rekommendera den här McLean. Den här har gumminät. Och det är en fördel, luktar inte. Skonsamt mot fisken. Och krokar och sånt fastnar inte så att ni förstör nätet. Plus att den har en liten ögla som man kan sticka in nätet i. Så den inte nätet fladdrar omkring. Men den stora fördelen, många vill ju ofta väga sin fisk. De är nyfikna på vad den väger. Och istället för att hålla på och fippla med någon påse eller vågsäck och hantera fisken alldeles för mycket om man vill sätta tillbaka den, är att den här har inbyggd våg. Upp till 6,5 tror jag det är. Och 6,5 kilo på den här. Och det är jättesmidigt. Låta fisken vara i hoven. Väga. Kanon. Ner med fisken i vattnet igen. Släppa tillbaka. Och att den är aluminium. Det gör att den, jag har en hov till som en gode vän fick av mig faktiskt efter 6 säsonger. Nätet hade bara fått lite stryk. Men det går även att byta genom att plocka loss. Skruva loss här så kan du byta nät också utan problem. Men att den är aluminium, fiskar man väldigt mycket typ som på kusten och slår ner så håller den hur länge som helst. Gott grepp också. Men jag kommer ifrån Nya Zeeland. Och sen är det så att den är väldigt, det här nätet är väldigt djupt, vilket kan hantera stor fisk. Jag har hovat en marmorata på över 10 kilo en sån här hov. Har fått i den också. Men det är just att nätet ser ut på det här sättet. Det är inte sytt bara under till som gör att det blir som en påse. Så att det blir så här. Då är det svårt att hantera fisken. Här ligger fisken väldigt bra i. Och jag gillar så här djupa hovar. För att enkelt kunna hantera fisken. Och kunna hålla hoven en bit ovanför vattenytan. Och fisken ligger ändå i vattnet. Så den här hoven rekommenderar jag starkt. Allt det jag har pratat om nu kommer jag lägga i beskrivningen. Kommer lägga länkar till varje produkt. Och jag kommer även lägga länkar till några av de goda eldsjälarna här uppe i Höckensås. Jag slänger med en länk till shoppen. Till Marcus i shoppen. Och som har, han är ruskigt duktig på alla vatten och är ju ständigt uppdaterad eftersom han jobbar här varje dag. Eller ja, jobb och jobb vill jag inte kalla det. Han står mest och dricker kaffe och skäller på mig varenda gång han kommer in. Nej då, han är en bra kille. Så att ska ni ha tips så ska ni kontakta honom. Sen kommer jag även lägga en länk till Höckensås kamp där ni kan hyra stugor. Och även en kille som heter Stefan som har stugor precis bredvid en bit från shoppen. Bara 2 minuter från shoppen. Också en trevlig lirare som är riktigt, riktigt, riktigt duktig på fisket här runt omkring. Han fiskar väldigt mycket här. Så vi ses väl ganska snart igen. Ha det gott allihopa!